Jag heter Sabine och jag är född i Tyskland. Men jag flyttade till Sverige i min ungdom. 2017 hände det något som kom att förändra mig. Jag bestämde att jag skulle åka till Göteborg för att demonstrera mot nazisterna. Jag var 7 år när koncentrationslägret i Bergen-Belsen öppnades. Människor kom ut från koncentrationslägret, avmagrade, stapplande. Och jag har aldrig någonsin kunnat tro att det kommer att finnas nazister i Sverige. När jag märker att de finns, då tycker jag att jag måste göra någonting. Jag bestämde att jag skulle åka till Göteborg och demonstrera mot nazisterna. Jag stal initialerna från Nordisk motståndsrörelse, NMR. Det blir Noratant mot rasister. Och sen dess är jag tydligen Noratanten. Samhällsfrågor har jag ju varit intresserad av i många, många år. Framförallt integration. Alltså vi pratade ju om det här hemma, både du och jag och de andra tanterna. Och så tänkte vi att man borde göra något, men vi pratade ju bara. Men du gjorde i ordning en skylt och åkte dit. Var du inte rädd då? Nej. Söka upp bråk känns inte naturligt. Det var en vi-känsla som var fullt, helt underbart. Vi mot dem. Vi är så mycket starkare. De kan inte skada oss. Jag tänkte kanske att jag kan få tag på någon nazistlymmel och dra honom örat samtidigt som jag skulle berätta för honom att jag kunde vara din farmor eller mormor. Berätta nu för mig varför du är med här. Jag tror att kärlek är miljoner gånger starkare än hat. De säger att de och de människor får inte vara i Sverige. Men vilken ska de börja? Ska de börja med mig som är född i Hitler-Tyskland? Ja, det kanske de tycker är bra. Ja, det är det. Har du fått tag på någon? Har du pratat med någon? Nej, inte någon som är riktig uttalad nazist. Det har jag inte. Jag har aldrig sett det tidigare. Och så är du här, och så lättar vi nu. Vi ses på torsdag. Precis, hej då. Jag var tidigare med på ett språkcafé. Men det passade inte mig riktigt, så jag försökte hitta på någonting annat. Och så en dag kom det en utländsk man på gatan utanför mitt hus. Och då haffade jag honom helt enkelt. Och sa, har du lust att komma in till mig, dricka te och prata svenska? Och han såg ganska vätskrämd ut i början. Men jag pratade lugnande med honom, så det gick bra. Och nu är det en ganska stor grupp som kommer, kanske 3 gånger i veckan. Ja, oerhört roligt, men 7, då måste de gå. För då vill jag se på vem vet mest. Sen jag började engagera mig i det jag brinner för, då känner jag mig bara yngre och starkare för varje dag. Jag vill visa att det finns fler goda än dåliga människor. Och jag tror verkligen på att vill man göra en förändring så kan man åstadkomma det. Jag tror på det. Ja, fredag 4, det passar bra. Ja, det gör vi. Tack, hej.